Underbart att få sjunga. Tack gode Gud, tack gode Gud. Det finns platser här framme för er som är där ute i fikarummet och entrén. Det är bara till att kliva in. Nu ska vi se här. Ni vet ju hur det gick förra gången när jag skulle använda den här. Men nu hoppas vi att jag får se. Så, nu ska vi se om jag får igång den här lite bättre. Ja, Herre, vi tackar dig att vi får lovsjunga dig den här dagen. Tack att det är viktigare än någonsin att få tillbe dig, upphöja dig, ära ditt underbara namn. Att liksom tala ut ditt namn Jesus över denna värld, över vårt sammanhang, över våra liv och över Sverige. Vi prisar dig för att vi får stå i det flödet som du vill liksom låta gå igenom din församling i den här tiden. Vi tackar dig Jesus att vi får förvänta oss att du vill möta oss när vi vänder vårt ansikte till dig och söker dig. Din vilja för våra liv, för våra sammanhang och för vårt land. Ja, vi tackar dig Fader att det är fortfarande möjligt och tillåtet i vårt land att stå upp och med lyfta händer eller sitta ner med knäppta händer och bara lova dig och ära dig. Och det vill vi göra också idag. Tack att du vill också ta hand om det som jag nu ska dela. Och vill du i din nåd Herre låta det få räckas till någon människa så är vi väldigt tacksamma för det. Men låt det som du vill tala in i våra liv den här stunden få gro och växa och bära god frukt i våra liv. Ja, vi tackar och prisar dig och ber i Jesu namn. Amen. Många gånger så hör jag människor säga så här. Jag längtar efter att Gud ska komma med väckelse över vårt folk och vårt land. Det är någonting jag hör ganska ofta och vi ber faktiskt om det på våra böner här på tisdag, onsdag och torsdag. Så ber vi att Gud kom med din väckelse. Låt människor i vårt land återigen få förstå vem Jesus är. Så det är liksom, tror jag, ett rop som väldigt många av oss bär på. Det finns en längtan hos Guds folk, hos många av oss, att Gud ska liksom, kom Gud, skaka om, gör någonting, liksom berör människor. Låt det få bli en andens vind över vårt land. Och det där är en bön som vi har många av oss. Och nu för tiden så är det ju så då i våra kyrkliga sammanhang i alla fall att vi firar ju inte annandag pingst längre. Jag var tvungen att titta på nätet. Vet ni när de upphörde med det? Nej, 2004. Det kändes som det var i förrgår. Så jag bara, va? 2004? Så det är ganska länge sedan vi slutade att säga ha en röd dag på annandag pingst. Men temat för annandag pingst är ju andens vind över världen. Så det är ju väldigt tråkigt ur det perspektivet att vi liksom inte har den högtiden kvar. För det är då man pratar om den här saken i många kyrkor. Så nu missas ju det lite granna då ibland. Men idag så tänkte jag att vi ska titta på en av annandags pingsttexterna faktiskt. Och tala lite om detta med andens vind över världen. Och vi ska läsa från Apostlagärningarna 11. Och det är ju väldigt spännande bok, Apostlagärningarna, historiebok. Och i min folkbibel så står det så här, evangeliet når även hedningarna. Så vi ska läsa här, och det är från Apostlagärningarna 11, 19-26. Det som hade skingrats genom förföljelsen som började med Stefanus kom ända till Fenicien, Cypern och Antiochia, och de förkunnade ordet endast för judar. Men bland dem fanns några från Cypern och Kyrene. Och när de kom till Antiochia började de tala även till grekerna och förkunnade evangeliet om Herren Jesus. Och Herrens hand var med dem, och ett stort antal kom till tro och omvände sig till Herren. Ryktet om detta nådde församlingen i Jerusalem, och man sände då Barnabas till Antiochia. När han kom dit och såg vad Guds nåd hade gjort, blev han glad och uppmanade dem alla att hålla sig till Herren av hela sitt hjärta. Barnabas var en god man, fylld av den helige ande och tro, och en stor skara fördes till Herren.
Därefter begav han sig till Tarsus för att söka upp Saul. Han fann honom och tog med honom till Antiochia. Under ett helt år var de tillsammans med församlingen och undervisade en stor skara. Och det var i Antiochia som lärjungarna först började kallas kristna. Så här får vi veta när ordet kristna började användas i munnen hos människor. Alltså att läsa Apostlagärningarna, jag vet inte hur många gånger du har läst den, men några av oss har kanske läst den vid ett par tillfällen. Det är ju oerhört spännande och samtidigt väldigt utmanande för Guds folk idag. Därför att i Apostlagärningarna så ser vi hur Guds andes kraft verkar i den första tiden. I den första kristna tiden, den första tiden efter Jesu död och uppståndelse. Så det är väldigt spännande att läsa det och utmanande. Därför att den första tiden, de första åren kan man säga, kanske de första 100 åren, eller 100 året, så var andens kraft ofantligt skarpt utgjuten. Det hände tecken och under, både här och där och fram och tillbaka hela tiden. Människor blev helade, människor kom till tro. Och det var liksom en enorm andens rörelse, en andens vind över de troende och under den första tiden. Så det är liksom inte utan orsak man har sagt den här överskriften på annandag pingst. Andens vind över världen. För så var det verkligen. För när anden kom på pingstdagen och liksom bosatte sig i lärjungarna, så skedde en enorm förändring i deras liv. Från att ha varit rädda som harar, inlåsta, vågade inte gå ut, vågade inte prata om Jesus, vågade inte liksom finnas bland folk, för de var rädda att de själva skulle bli korsfästa. Och så kommer den helige ande och helt plötsligt så sker en enorm förändring hos dem. Och de bara kliver ut var de nu befann sig i Jerusalem och så började de förkunna ordet om Jesus. Och det var som att liksom rädslan, fruktan och allt detta var som bortblåst från lärjungarna. Det är underbart att läsa den första predikan som Petrus håller på pingstdagen. I samband med att de precis har fått ta emot den helige ande. Och han är så frimodig i att förkunna vem Jesus är. Så någonting skedde omedelbart i och med detta med anden. Och de första då som kom till tro på Jesus, det var ju uteslutande judar. Och de blev ju det vi brukar kalla för messiastroende judar. Och många av dem fick ju faktiskt då mista livet på grund av sin tro på Jesus. Att han var den messias som hela gamla testamentet har förutsagt. Om och om igen så läser vi om hur Gud förutsäger att det ska komma någon som ska förändra situationen. Inte bara för judar utan också för oss hedningar. Så att de fick utstå ganska mycket faror på grund av detta. Och det verkar ju så då när man har studerat det här att alla lärjungar utom Johannes dog martyrdöden. Alltså dog på grund av sin tro på Jesus på olika sätt. Traditionen säger att Petrus till exempel, han blev korsfäst upp och ner. Så han fick uppleva samma sak som Jesus fast tvärtom så att säga. Så att det var olika saker som hände. Det var bara Johannes som man då tror dog en naturlig död i hög ålder. Alla andra fick lida martyrdöden. Och det är ju frågan då, hur kunde de gå så långt? Hur var de beredda? Och varför är människor beredda idag att dö för sin tro? Därför det gör man. Muslimer som kommer till tro på Jesus idag och bor kvar i sina muslimska länder. Många av dem får lida med sitt liv. De blir dödade helt enkelt på grund av att de bekänner Jesus. Hur kan man göra detta? Jo, men alltså det är ju för att de är fyllda av den helige ande. Du och jag kan inte tänka oss in i den situationen. Vi är också fyllda av den helige ande, men vi har liksom inte kniven på strupen så att säga. Utan det är ju först när du hamnar där som du får kraften att klara av det. Vi kan aldrig tänka oss att få kraft till det, för vi tror inte vi klarar det. Givetvis. Men när du är i situationen så får du kraft, menar jag, från den helige ande. Så det är den helige ande som gör hela skillnaden för dig och mig för att klara av sådana här situationer. Och det var därför lärjungarna och folk också idag kan dö för sin tro på Jesus. För det var han som gav dem kraft, mod att in till döden bekänna Jesus som sin Herre och frälsare. Så i sig själva har de inte kraften att dö.
Det har ju ingen utav oss så. Men i honom så får de den övernaturliga kraften. Vad var det vi läste i Apostlagärningarna 11 och 19? Det som hade skingrats genom förföljelsen som började med Stefanus kom ända till Fenicien, Cypern och Antiochia, och de förkunnade endast ordet för judar. Så ordet alltså det som spred ordet och kunskapen om Jesus, först i Jerusalem och sen i hela Israel och sen ut över resten av världen, vad var det? Förföljelse. Det var att de började bli förföljda för sin tro, som gjorde att ordet togs utanför Jerusalem och Israel. Så liksom var det som var, så att säga, startskottet. De blev förföljda. Och den första kristna martyren då, som vi känner till, det är ju Stefanus. Och vi kan ju läsa om honom i Apostlagärningarna kapitel 6, tror jag det. Så gå gärna hem och gör det sen. Han blev ju stenad till döds i Jerusalem för sin bekännelse att Jesus är Messias. Så blev han dödad på grund av det. Och det var då också som det började en svår förföljelse då av de judar som hade kommit till tro på Jesus, Messias troende judar. Så att de liksom fick ju dra ut från Jerusalem och från Israel. Och så bosatte de ju sig då runt Medelhavet, Turkiet och runt omkring där. Och så bildade de nya församlingar. För de var liksom inte sådär, åh, nu måste vi huka oss, nu måste vi hålla oss lågt här liksom. Usch, det var lite jobbigt att bli förföljd och kasta till lejonen i Colosseum som en del av dem blev och så vidare. Nej, utan de spred sig. Och så kom de till då en ny stad. Och vad gjorde de där? Oh, de skapade en ny församling. Och så började man liksom vittna om Jesus och berätta om vem han var i det området. Trots att det fortfarande var lika farligt att berätta om Jesus. Så gjorde de det. Det spred sig runt omkring. Och så liksom. Och det var ju den helige ande. För den helige ande fortsatte ju att vara verksam i lärjungarna. Som gjorde att de fick det här modet, kraften att våga stå upp trots att det var farligt. Och människor kom till tro. Det förstår vi i historien, liksom, att den första tiden var väldigt infolk. Det var en sån hunger efter att få frid med Gud. För det är ju det som man får när man möter Jesus. Du får frid med Gud. Och det var en hunger efter detta. Så människor kom liksom till tro. Så de var fyllda av den heliga andes kraft och nya gemenskaper bildades på de platser dit de kom. Så tron mattades alltså inte av via förföljelsen. Utan det blev precis tvärtom. Och det tänker jag är uppmuntrande för dig och mig. För jag vill att vi ska ha med oss det. Att förföljelsen kan göra att tron bara, oh, det ökar. Det blir en attraktivitet i det. Att liksom, det kostar någonting att följa Jesus. Så att det blir bara mer och mer församlingar. Och kraften från den heliga ande blir mer och mer utgjuten. Och det var ju också då vid den här tidpunkten som vi läste. Att vi hedningar började komma till tro på Jesus vid den här tidpunkten när alltihopa detta började sprida sig runt omkring. För som jag sa innan så var det bara judar som i den första tiden tog emot Jesus som sin Messias. Men så småningom så började då också både judar och hedningar börja också upptäcka Jesus. Och då bildades blandförsamlingar i början här kan man säga. Och det är ju det vi läser i olika utav Paulus brev, för det här var inte helt enkelt. Ibland kan vi ju få för oss att det var så enkelt på den tiden. Det var inte enkelt kan jag säga. När judar och hedningar helt plötsligt skulle bilda samma församling och tillbe Jesus i samma lokal. Det var krångligt där ibland. Olika matregler, olika saker och så som man skulle hantera. Så det var inte så enkelt alla gånger. Men det gick i alla fall i början hyfsat okej. Ja, men sen blev det ju inte så. För sen delade ju sig tyvärr detta. Så att hedningarna gick däråt liksom och judarna blev på det hållet så där. Ja, det blev spänningar. Men idag är det tillbaka. Vi är på väg att återförenas igen. Så det är väldigt, väldigt trevligt måste man ju säga. Men det blev lite kaotiskt där i början. Ja. Men det var alltså då i Antiochia som idag kallas Antakya och ligger i södra Turkiet idag. Det var där då som vi först började kallas kristna. Innan så kallades ju de troende för vägens folk. Man följde vägen som Jesus hade liksom banat upp. Så i början tycker jag det är ett väldigt fint ord att jag är vägens folk. Jag går på vägen, sanningen och livet. Jag gillar det. Men det var då de började kallas kristna vid den tidpunkten. Då har det gått ett par år innan det ordet kom till så att säga.
Och kristna då, det är den grekiska benämningen på det hebreiska ordet messias. Så att Kristus och messias är ju samma sak, fast det är på hebreiska eller grekiska. Men det var det grekiska uttaget då, Kristos, kristna, som blev bärande för oss då, när man skulle beteckna oss på något vis, då blev det kristna. Och det här var ju en väldigt stor glädjedag, kan vi läsa också, när då de messiastroende judarna i Jerusalem, som ändå, för det var centrum från början, det var liksom den stora församlingen av troende. Och när de fick då höra att folk från den hedniska världen hade börjat möta Jesus och att Gud så att säga också mötte dem, så blev det ju en enorm glädje. Wow, som jag sa förra söndagen. Därför att den judiska gemenskapen, det trodde man inte att Gud liksom kunde möta också hedna folk. Det hade man liksom inte förstått. Och nu när man börjar se att detta skedde, så skapade ju det, till börja med i alla fall, en väldigt stor glädje bland det judiska folket. Tänk att även hedningar får del av Guds ofattbara nåd. Så det var ju en väldigt, väldigt glädje i början där. Och så skickade man då Barnabas för att kolla upp det där, vad det var som hände egentligen med de hedna som kom till tro. Och så säger han så här till dem som vi läste. För han blev jätteglad för deras frälsning. Så hade han en hälsning då, så sa han. Han uppmanade dem alla att hålla sig till Herren av hela sitt hjärta. Så det var liksom det han sa. Ni ska hålla er till Herren, sa han till de hedna troende. Och läser vi då apostlärningarna, så ser vi att den avslutas i Rom. Och där sitter Paulus fängslad. Så det liksom avslutas ju ganska abrupt där i slutet av apostlärningarna, av att han sitter i Rom. Men andens vind och andens verk stannade inte i Rom, även om vi inte har mer sen i apostlärningarna. Utan den fortsatte ju att sprida sig ut över hela den då kända världen. Och sen har ju den helige ande liksom i omgångar kommit över länder och folk över hela vår jord. Och liksom öppnat upp människors ögon för vem Jesus är. Så det har ju gått i vågor genom historien hela tiden. Och idag så ser vi ju då, som jag sa innan, att Gud liksom drar in över den muslimska världen idag. Och människor får se Jesus i drömmar, i syner, och får möta honom och få upptäcka att han är också deras frälsare. Så det sker väldigt mycket i Afghanistan och i Irak, till exempel Iran. Jättestor väckelse i Iran idag. Det är sånt som man inte får höra på de officiella posterna. Men det sker liksom under ytan idag. Hur Jesus bara går genom Iran idag och bara drar människor in i tron. Det är ju helt fantastiskt faktiskt att detta kan ske i den muslimska världen. Men det finns en hunger efter att få möta Gud och framförallt att få frid med honom. Det finns en hunger efter frid i sitt liv. Och då möter man Jesus. För det är bara han som kan ge dig och mig frid nämligen. Så den helige ande har ju fortsatt att blåsa genom hela historien. Och man kan då se att det Jesus sa vid Kristi himmelfärd. För då sa han så här. När den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i Judén och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Så det som då började i pingstdagen i Jerusalem, det spred sig sen genom Judén, det var den allra närmaste gränsen runt Jerusalem. Sen spred det sig till Samarien, var lite mera, och sen sprider den sig ut över hela världen. Och det har den ju gjort ända sen dess. Så därför kan man ju säga då att det Jesus sa här, det ser vi ju dagligen pågår hela tiden. Att anden sprider sig och kunskapen om Jesus växer. Och så nådde det ju då hedningarna med början i Caesarea i Israel. Hos den italienska officeren Cornelius och hans hus. Det var de första hedningarna som vi vet om som fick möta Jesus och kom till tro på honom. Och sen då i Antiochia, och detta pågår än idag. Andens vind fortsätter att blåsa med en enorm kraft i vissa delar av världen. Enorm blåst över Afrika kontinent, den muslimska världen och så vidare. Människor upptäcker honom som kan ge frid. Och i slutet av 1800-talet och i början av 1900-talet då blåste andens kraft över Sverige. Med en enorm styrka. Den kom i slutet på 1800-talet och förändrade hela vårt samhälle.
Det glömmer vi ibland, vi som lever idag. Men det är den här kraften som blev när människor fick ta emot den heliga ande, fick bekänna Jesus. Den kraften förändrade hela Sveriges samhälle. Därför svenskarna höll på att supa ihjäl sig. Helt enkelt i slutet på 1800-talet. Så kom nykterhetsrörelsen till. Vilka var som startade nykterhetsrörelsen? Det var tända, andefyllda kristna. Som kände att vi måste göra någonting för man kan inte supa ihjäl sig. Guds ord säger, och låter inte uppfyllas av... Låt inte er berusas av vin utan låt er uppfyllas av den heliga ande. Så det står ju tydligt där att vi ska inte berusa oss av vin. Och då såg man här superfolk ger sig. Herren säger att vi ska vara uppfyllda av den heliga ande. Vi måste göra någonting. Och så startade man nykterhetsrörelsen. Och så såg man liksom att barn kunde inte gå i skolan. Alla fick inte gå i skolan här på den tiden. Och vi måste ha kunskap. Folk måste kunna läsa Bibel och få till sig Jesu ord. Vad gjorde man då? Man startade skolor. Det var kristna som startade skolor. Varför då? Därför att det brann av den helige andes eld i deras liv. Vi måste göra någonting. Herren vill att alla ska läsa så man kan förstå Guds ord. Och så startade man skolor. Och så såg man att Herren bad för sjuka. Och då gjorde man det också. Det var mycket som hände på den tiden också. Att folk blev helade och så vidare. Men så tänkte man, vi kan också vara med och hjälpa människor som är sjuka. Så man började utbilda sjuksköterskor och läkare och starta sjukhus i Sverige. Vilka var det? Ja, det var ju de som var andefyllda och brinnande kristna som läste vad Guds ord sa. Och sen, nu går vi till verket. Nu måste vi förändra vårt land. Så hela den liksom välfärden som vi har haft här i vårt land, den vilar på att andefyllda kristna har tagit tag och gjort saken annorlunda här. Det är det som har skett liksom. Det har inte bara skett att Gud har bara slängt ner liksom och så hände saker och ting. Utan det var människor, våra morföräldrar och farföräldrar och så vidare som liksom kavlade upp ärmarna och så sa, nu går vi till verket va. Nu ska vi förändra vårt land. För människor behöver Jesus. Så hela vår välfärd vilar på ett sätt på detta. Och sen idag ser vi hur detta monteras ner. Så det man gjorde då på den tiden, det var att man samlades i hemmen och så studerade man Guds ord. Och det gör många av oss också idag. Och så läste man och så sa man, vad sa Herren? Men så stannade man inte där. Vad sa Herren? Utan man läste vad Herren sa och sen kavlade man upp armarna och så gick man ut i samhället och så började man jobba. Utifrån det Herren sa. Här tänker jag. Jag blir lite så här, känner själv. Jag bara hugger tag i mig lite grann där. När gjorde jag det senast? Så att det var det man gjorde. Alltså man sa ungefär det som. Eller man gjorde det som Barnabas sa till församlingen i Antiochia. Han uppmanade dem alla att hålla sig till Herren av hela sitt hjärta. Det var det han uppmuntrade hedna kristna att göra. Håll er till Herren av hela ert hjärta. Och det ser vi att våra förfäder gjorde här på 1800-1900-talet. De höll sig till Herren av hela sitt hjärta och hela samhället förändrade sig. Hela vårt land. Så i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet så liksom upphörde så småningom då genom tiden fattigdomen, superiet och misären. Var det enkelt för våra förfäder att göra detta, våra mor- och farföräldrar och så vidare? Nej, men det var ju inte enkelt. En del blev satta i fängelse för det. Alltså det var inte så att de bara gled genom Sveriges land och bara alla bara halleluja, underbart det här. Nej, alltså överheten på den tiden, precis som överheten idag, vill inte förändringar. Därför man vill ha kvar sina privilegier, det man själv har. Så det är klart att det blev ju liksom motstånd. Och vi vet ju då hur EFS bildades. Jag tycker det är lite roligt att säga det. Jag är lite stolt över EFS på det sättet. De startade 2 år innan konvertikelplakatet. Det fanns ju något som hette så på den tiden. Då fick man inte samlas i hemmet utan en präst. Det var absolut förbjudet. Det var bara prästen som fick läsa Guds ord. Inga andra. Men EFS då, och de som startade EFS tyckte att det här var ju inte klokt. Det här måste vi ändra på. Så man hade civil olydnad. Så man startade innan man fick. Och så satt man då i bönhusen, inte i bönhus på den tiden, men i hemmen och läste Guds ord. Och så såg man vad Herren gjorde. Men det var inte enkelt, utan det var väldigt svårt också för dem givetvis. Men det fanns en eld, hörni. Det brann här inne. Det brann för Herren. Vi vill förändra, vi vill göra någonting bättre för människor i vårt samhälle. Och så gick man till verket. Även om det kostade fängelse och svårigheter för en hel del utav de som levde då. Vad behöver vi troende arbeta med idag?
Alltså vad är det i vårt samhälle som du och jag behöver förändra? Alltså vad behöver du och jag få en eld i vårt hjärta för? Och brinner det i ditt hjärta? Brinner det i dig att förändra det som vi ser som vår misär i vårt land idag? Alltså finns en eld, eller är du som jag många gånger är, rätt likgiltig? För det är jag, tyvärr. Jag kan känna mannen, alltså herre gode Gud, låt det börja brinna i mig. För det är svårt att liksom räcka sig i nacken, va? Alltså vi behöver andens kraft för att klara det här. Jag är alldeles för vek i det här och för inte brinnande så. Därför att vi ber ju och vi längtar, som jag sa i början här. Vi ropar nästan varje vecka, ropar vi här. Jag tror många gör det bara, Gud kom med väckelse. Låt det få börja liksom ske någonting bland vårt folk. Frågan är om du och jag förstår vad det skulle innebära. Egentligen. Därför någonstans så tror jag, du och jag, nu bara pratar jag bara för mig själv, för min tanke kan vara så där väldigt låg ibland. Då kan jag tänka så här, nej men det ska ske utan mig. Du vet, Gud ska bara väcka vårt land här utan att jag behöver göra någonting. Utan det kan bara ske. Men tittar man tillbaka i historien så har det aldrig skett så. Någonsin. Utan det har börjat med att trons folk går ut och förändrar. Talar, gör saker och ting som förändrar situationen. Så frågan är om du och jag och Kristi kropp i vårt land är beredda att ta tag i den förruttnelse som finns i vårt land. På samma sätt som våra fäder tog tag i den förruttnelse som fanns på den tiden. För då, jag menar, idag lever inte vi i misär, de flesta av oss. Det är faktiskt borta i vårt land. Och vi lever inte i fattigdom, de allra flesta i Sverige. Utan vi har det väldigt gott ställt i vårt land. Så man tog tag i det. Och så liksom, ja, fick vi det bättre ställt. Vad är du och jag beredda att göra? Och på Zoom-bönen, vi har ju Zoom varje torsdag här som man kan vara med på om man vill, mellan 9 och 10. Då läste en utav bedjarna, vd-bönen är faktiskt här idag, men jag ska inte säga några namn, från Andra Timoteusbrevet. Och det var faktiskt en text som grep oss och grep mig, ska jag säga. För att jag tyckte det talade in i vår tid. Så jag tänkte att vi ska läsa det. Därför att det här förmanar Paulus sin son, som man säger, sin son i tron, Timoteus. Och jag tänker att den förmaningen som han ger där, den är också för dig och mig idag. I vår tid, i våra kristna sammanhang. Så vi ska läsa från Andra Timoteusbrevet 4, 1-5. Det skriver Paulus så här till Timoteus. Jag uppmanar dig allvarligt inför Gud och Kristus Jesus som ska döma levande och döda inför hans uppenbarelse och hans rike. Predika ordet. Träd fram i tid och otid. Tillrätta, visa, varna och förmana med all tålamod och all undervisning. Det ska komma en tid då människor inte längre står ut med den sunda läran utan samlar åt sig mängder av lärare efter sina egna begär så som det kliar i deras öron att få höra. De vägrar att lyssna till sanningen och vänder sig till myter. Men var du sund och förnuftig på alla sätt. Bär ditt lidande, utför en evangelistgärning och fullgör din tjänst. Där ni. Det här är ord inga visor, kan man säga. Ja, men det här grep mig lite grann, för jag tycker att det talar om någonting i vår tid. Och jag tänker att det är två saker här som Paulus lyfter fram främst. Man kan ju prata hur mycket som helst om bara det här, det ska vi inte göra idag. Men jag vill bara lyfta fram två saker. Och det första då, det man säger, det var ju detta. Predika ordet, träd fram i tid och otid, tillrättavisa, varna och förmana. Det är det första han säger. Och det andra han säger sen då, det är att det ska komma en tid då människor inte längre vill höra Guds klara, rena ord. Utan man vänder sig till, ja, till andra förkunnare, andra lärare så, som har ett anpassat budskap. Och jag tänker det som Paulus skriver här då till Timoteus om att predika ordet. Det ligger också i linje med det som Barnabas sa till de första kristna i Antiochia. Att de skulle hålla sig till Herren av hela sitt hjärta. För det är ju det vi vill göra när vi förkunnar, förmanar. Och då tänker jag inte bara nu predikan så här som jag gör. Utan jag tänker att ni
här och ni hemma, alla vi. Även om inte alla står här och just har prediko uppgiften, så har vi alla en uppgift att förmana och vägleda varandra i olika sammanhang. Det vet alla föräldrar, så vet ni det, att ni ska vägleda och förmana och hjälpa era barn in i livet. Så det här har vi alla, vi möter alla det här, alltså vi är alla en del av det här. Men det som då gjorde då att evangeliet spred sig då som en löpeld under den här första tiden efter Jesu död och uppståndelse, men också senare då i olika nivåer av så här i historien, det var ju att lärjungarna höll sig till ordet. De var fyllda av den helige andes kraft och sen höll de sig till detta ord. Alltså man giddrade inte med ordet, utan man liksom försökte förstå. Sen fick man ibland lite olika uppfattningar och olika tolkningar och så vidare, för det här är inget lätt ord att förstå. Men man höll sig ändå till det här. Det var det här ordet som skulle vara vägledande för livet, för hur man skulle leva och hur man skulle liksom tala och så vidare. Så det var det som gjorde att budskapet spred sig. Och så korrigerade man ju varandra. Jag tänker på våra första då, eller ja, våra fäder och mödrar och så på 1800-1900-talet, när de satt hemma i sina hus och hyddor, höll jag på att säga, men i sina små torp och så. Och så läste de ordet och så korrigerade man varandra. Därför att du ser, Guds ord säger så här, men nu ser vi att du lever så här. Och då kanske du ska tänka på att vända tillbaka så att du lever enligt med vad ordet säger. Och så hjälpte man varandra att växa i tro och tillit för Jesus Kristus. För att man skulle kunna vara liksom hans tjänare i världen. Så man höll sig till ordet. Och när Paulus skriver detta till Timoteus, så menar han här. Oh, ja, ni vet ju vad jag brukar ha här. Gamla testamentet, det gemensamma testamentet. Han pratade om det ordet. Det fanns visserligen redan på Paulus ord från Nya testamentet också, som var i omlopp. Men Nya testamentet var ju inte formerat så att säga som Nya testamentet. Och det här är också intressant för oss att veta att det var det ordet han talade om. Så det betyder att det ordet är också viktigt för oss. Även om detta ordet givetvis är det som ger oss allra mest liv. Att få veta om Jesus givetvis. Men det är det ordet då. Så det var det gamla och nya testamentet. Det är de orden som du och jag har. Och här tänker jag att här kan vi lära oss någonting från Paulus. Därför att om den helige ande ska trivas i vår gemenskap här. I Kristi kropp i stort. I ditt och mitt liv. Så måste vi vara grundade på ordet. För han trivs i ordet. Det här den helige ande trivs. Det här han så att säga finns och uppenbarar sig. Han uppenbarar Jesus för oss. Så det går liksom inte att vi som församling eller som enskilda kristna hittar på egna ord som vi ska följa. Som vi tycker, nej men idag så lever vi i den här tiden. Och nu tycker inte vi att de här orden stämmer längre. Utan nu vill vi förändra de orden för att stämma i vår tid. Nej men så kan vi inte göra, det funkar liksom inte. Därför då trivs inte den heliga ande. Sen givetvis måste vi ändå se vad säger Jesus och hur kan vi leva ut det 2023. Det är annorlunda att leva ut Guds ord 2023 än 1823. Det finns en viss skillnad där. Men det är fortfarande samma ord som vi på något vis ska leva utifrån. Så det går liksom inte att forma våra liv utifrån andra ord eller andra tankar på det sättet. Det är ordet som ska forma våra liv. Men skriver Paulus då, nu kommer vi då till den andra delen här som han säger då. Att det ska komma en tid i mänsklighetens historia där man då inte vill lyssna på Guds klara ord. Där man inte vill lyssna på den sunda läran. Utan då man liksom gärna tar in andra som har andra budskap som liksom kittlar i öronen. Och som passar kanske mer den tiden då som man lever i. Och det här som Paulus säger om den här delen, det har ju förekommit i alla tider också givetvis på olika sätt och sådär. Men frågan är om det inte är extra tydligt i vår tid. Och att det nästan är lite kollektivt i den västerländska världen. Alltså Europa, USA och så vidare västvärlden. Ja. Att man idag väldigt ofta stänger öronen för Guds ord och man vill inte höra. Utan man vill liksom leva utifrån egna så att säga, mallar och egna tankar. Så det kan, man kan fråga sig liksom, om vi har kommit till den tiden på ett lite bredare front idag. Som Paulus talar om här. Att det ska komma en tid. Frågan är om det är den tiden vi lever i nu.
där många stänger sina öron för att lyssna. Det vet vi inte givetvis. Men man kan få fundera på detta. Men som jag har sagt nu vid ett par tillfällen här, att vi längtar efter att Gud ska få gripa in i Sveriges folk. Vi längtar efter att väckelsen ska få komma och att människor ska liksom få bli upprättade och komma till tro på Jesus. Men vet du, så länge vi talar om sånt som enbart kliar folk i öronen ifrån våra predikstolar och i våra sammanhang, så kommer inte väckelsen komma, kan jag säga. Den kommer inte komma. Därför den kommer inte när vi giddrar med Guds ord. Då spelar det ingen roll hur mycket du och jag ber och ropar. Därför Herren säger att jag hör inte ert buller, som det står i Amos. Jag hör inte. Därför att om inte vi talar om det som Gud har sagt, så klokt och vist och så mycket vi själva begriper givetvis, mer kan vi inte göra, så vill inte den helige ande ha med oss att göra. Men, då kommer det här lilla männet idag. Om vi skulle vara tydliga med att tala vad Gud säger i sitt ord, så mycket vi begriper och förstår givetvis, då riskerar du och jag i Sverige 2023 att utsättas för förföljelse, för trakasserier och för utanförskap idag. Det är nästan som man inte tror att det är sant att man kan säga så i vårt land. Men faktum är ju att det är så. Våra barn upplever det i skolan. Kristen! Alltså, sådär va? Och många upplever det på sina arbetsplatser och så vidare. Så att det här pågår i vårt land idag. Och att vara tydlig då med att äktenskapet till exempel enbart är ett förbund mellan man och kvinna. Det är sånt man inte får säga i Sverige idag. Det gör oss obekväma i dagens Sverige. Och att förkunna idag att Gud har skapat mänskligheten till två kön, man och kvinna, det är nästintill förbjudet att säga i Sverige idag. Och att överhuvudtaget ha en åsikt om människans kön, sexualitet och identitet, det skapar ramaskri i samhället och tyvärr också i kyrkan idag. Och jag tycker det är så märkligt alltså, för jag har ju funderat jättemycket då och kan känna nu när jag står här, så kan jag känna hur fruktan griper mitt hjärta när jag står här. Därför jag vet att de här sakerna får vi inte tala om offentligt. Och detta går ju ut på YouTube, eller hur? Ja, och här står jag och säger detta. Och jag kan känna att jag liksom får lite fruktan i mitt hjärta. Kan jag känna, för jag vet inte vad kommer hända utifrån detta nu då. För jag vet ju andra som har stått och sagt så här och de har fått på moppen rejält, kan jag säga, i det offentliga ljuset. Men jag bestämde mig för jättemånga år sedan, så sa jag till mig själv och till Herren, så sa jag så här: nu tänker jag inte gå under, jag tänker inte ligga under radarn längre. Jag är så himla trött på detta. Att vi hela tiden ska huka oss och inte få säga vad Gud säger i sitt ord. Så att jag bestämde mig det för många år sedan, så jag får ju ta det då när jag har sagt så. Men jag tycker det är liksom märkligt att jag ska behöva känna rädsla när jag står här. Bara för de här små orden att jag har sagt att äktenskapet är enbart för man och kvinna enligt Guds ord. Och att Gud har skapat oss till man och kvinna och vi är inte 100 kön, utan det finns 2. Och så ska jag behöva känna liksom, att det liksom bunkar i mitt hjärta här lite grann. Det är mycket märklig tid vi lever i, eller hur? Men det är många kristna då som inte vill lyssna på den sunda läran. Utan man lyssnar hellre på förkundare som liksom har en agenda som liksom går i led eller går i hand med dagens samhälle. För det är mycket lättare att lyssna på det. För det här är ju sånt som stöter i vårt samhälle idag. Det ska komma en tid då människan inte längre står ut med den sunda läran utan samlar åt sig mängder av lärare efter sina egna begär, sa ju Paulus. Och den helige ande trivs alltså inte där lögnens ande råder. Det gör den inte. Så när väckelsen då gick genom Sverige i slutet av 1800-talet och 1900-talet, då brann det i människors hjärtan för att Guds ord skulle bli levande. Och här tänker jag att du och jag behöver ta tag i detta i våra liv. Om man hamnar i fängelse och allt som jag sa liksom. Ska du och jag liksom leva utifrån Guds ord och våga stå på det, då måste du och jag vara beredda på att bli både hånade, förföljda och trakasserade. Och frågan är liksom, är Jesus värd det för dig och mig? Är Jesus värd att bli hånad, trakasserad och bespottad? Och då menar inte jag att du och jag ska vara oförskämda mot människor. För det är inte det handlar om. Alltså beter du och jag dig dumt åt mot människor, får vi skylla oss själva.
Det är inte det jag pratar om. Det är inte den liksom att du och jag säger och gör saker och ting som är dumt. Utan det är när vi står på Guds ord och utifrån ordet blir förföljda och trakasserade. Det är det jag talar om. Inte att du och jag liksom beter oss knäppt åt. Det får vi ta. Det får vi liksom stå för själva. Men det som Herren har sagt i sitt ord. Så brinner det i ditt och mitt hjärta för Guds ord, eller är vi likgiltiga över att människor går sönder i vårt samhälle idag? Folk går sönder i den här könsdysforin och allt detta som pågår just nu. Alltså unga människor idag som är fullständigt förvirrade över vad de är. Är du och jag beredda att som våra förfäder kavla upp ärmarna och tala om för våra ungdomar? Du vet, det finns faktiskt. Gud har skapat dig till man. Gud har skapat dig till kvinna. Vad underbart. Tänk att du som kvinna en dag ska få bära fram liv. Det är ju helt otroligt att man från kvinna kan göra det. Eller som man och så vidare. Att få uppmuntra våra ungdomar idag. Sen vet jag också att många brottas med detta. Så det är inte så att jag nonchalerar människors svårigheter i de här frågorna. Jag förstår att detta är jättesvårt. Så det är ju inte alls så att jag står här och tänker att det är så enkelt alltihopa. Nej, det är inte det. Jag förstår att detta är jätteknepigt. Men vi måste våga stå på vad Gud säger i sitt ord. Och kunna hjälpa och vägleda våra ungdomar idag. Så det är det jag säger. Inte att jag förenklar inte på något vis, för det är svårt för många. Men vi måste våga säga vad Herren säger. Det finns ett svar att ge den unga och vilsna generationen idag. Det finns ett svar över sexualiteten och identiteten utifrån Guds ord. Så det här måste du och jag våga stå på också. Så vi ber om väckelse i vårt land. Men vet du vad? Ska den komma behöver vi ta tag i de här frågorna och många andra frågor. Vi måste våga vara klara över vad Gud säger i sitt ord. Och inte huka oss hela tiden i rädsla för vad andra ska tycka och tänka. Därför Gud kommer inte komma med väckelsen om vi jiddrar med hans levande ord. Ja, just det. Han ville verkligen tala om detta med stor kraft just nu. Det var nog snarare jag som drog iväg allt detta. Och så vill jag säga så här. Är vi inte beredda på att faktiskt också få lite av spott och spe och lidande i våra liv? Då ska vi sluta be om väckelse. Det vill jag säga. Då är det ingen idé vi ber. Därför det kommer nämligen med paketet. Om du och jag vill stå på Herrens ord. Nu ber vi. Ja, vi tackar dig Jesus för att du vill fylla oss återigen med din heliga ande. Vi tackar dig att du är så god mot oss Herre. Och att du bara vill hjälpa oss att vandra med dig varje dag i våra liv. Och Herre, nu ser du att jag liksom nästan blev lite rädd här förut när jag talade. Men nu ber jag Herre, kom med kraft över mitt liv. Men också över vi som är här och de som sitter hemma. Och som kanske kände, oh, vad händer nu när hon pratar på det här viset. Men vi tackar dig Herre att vi får stå på ditt ord och att du vill fylla oss Herre med din kärlek till varje människa. Så att vi kan möta varje människa med stor kärlek och respekt. Men hjälp oss Herre att inte jiddra med ditt levande kraftfulla ord. Och vi ber dig heliga ande att du verkar igenom oss och våra liv och vår församling här. Men också de församlingar som finns representerade hemma via skärmen. Tack att du vill komma och bara hjälpa oss att få vara det där ljuset som du kallar oss att vara. Herre, vi vill skina klart, kraftfullt och starkt i den här världen och i vårt land. Så att människor kan få frid med dig Gud. Ja, vi tackar dig för att du vill använda dig av oss var och en. Vi som är väldigt rädda och osäkra på många sätt Herre. Precis som lärjungarna, men fyll oss med din heliga ande. Vi längtar efter kraftens ande i våra liv. Så att vi liksom får både vishet och uthållighet och frimodighet. Tack att vi får be dig om det. Vi ber i Jesu namn. Amen. Nu tänkte jag så här att vi ska ta en liten stund här nu i tystnad. Britt-Marie har lovat att spela lite granna. Och så skulle jag bara vilja, vi som är här och ni som sitter hemma eller ni som ser på detta om 3-4 dagar och sådär. Jag skulle vilja att vi nu bara på något vis blundar och så kommer du ha ett möte med Gud i ditt liv. Det är liksom Herren säger till dig, vad är du beredd att ge för mig? För jag tror vi måste börja ställa oss den här frågan idag. Hur mycket är jag beredd
Vad får det kosta i mitt liv att följa Jesus? Så vi tar en liten stund i detta, då Herren får möta dig och du får själv liksom prata med Herren. Ett par minuter här nu. Beslutat att följa Jesus. Jag har beslutat att följa Jesus. Jag har beslutat. Ja, Herre, då ser du våra hjärtan och de böner och de kanske överlåtelser som har getts till dig idag. Herre, nu ber vi dig. Kom med din kraft och hjälp oss att vandra din väg. Amen. Nu har vi den här delen som vi då ibland har när man kan få dela någonting som man tror att Herren har lagt på vårt hjärta. Och jag vet att redan Thomas här har någonting. Så vi ska se om du kan komma fram, Thomas, så ska vi se vilken mick.